Hejsan på er, i denna videon blir det bloopers, så ni får helt enkelt ta och fortsätta kolla på mina pinsamheter. Tjabba, tjena, hallå! Men gud vad pinsamt, jag tror om mig. Så det är obskämt. Seriöst, Moa. Hejsan på er. Okej, det tror jag om. Hejsan på er. Det där tror jag om. Hejsan. Hår i munnen. Så ska man tala för hela världen. Hejsan på er. Idag ska vi ha dans. Aha, jag slår mig själv. Hejsan på er allsammans. Idag så ska jag göra en tag. En boom, boom, boom. Boom. And I love spring tag. Så vi kör igång. Usch. Se nu vilken failad tofs. Den åkte ner så här. Jättesnyggt. Ja, jag skiter. Jag får göra om hela videon. Bebe. I am Ludmila. Jag knyckte natten. Hej på er, nu har jag ingen sjal på mig utan jag har min tröja eftersom jag vet inte vart jag ska lägga den. Jag kan liksom inte bara lägga den på sängen för då blir det smutsig. Så jävla failad. Varför använder jag röda tofsar hela tiden? Röda, blå och svarta är det enda jag använder. Typ. Och lila. Och rosa. Och svarta. Fast det har jag väl sagt. Whatever. Ba-bam. Hej då. Swing your butt. Burning. Hej allihopa. Idag ska jag göra en video. Jag ska göra en what's on my iPhone tag. iPhone tag. Så det är det jag ska göra. Så jag ska bara gå och hämta mobilen så kommer jag strax. Så här är då min iPhone. Och då kan vi börja här. Jag har haft den här bilden, bla bla bla, kommer in här. Och så ser det ut så här. Ja, det är inte så bra, men ja. Så har jag lite grejer så här, bla bla bla, liksom ett spel som alla har typ. Sen har jag bara lite spel. Och så, jag tycker inte det är så mycket att visa åt som är iPhone tag. Men om ni gillar videon, så här ser vi. Alltså... Vad jo? Det här har varit en fällad tag. Video. Så vi kör om. Hejsan på er alltså. Hejsan på er alltså. Okej. Hejsan. Hejsan på. Varför gör jag så här? Hej på er. Hej på er alltså. Hej på er. Nu ska jag göra en smile tag. Hejsan på er allsammans. Idag ska jag göra what's my iPhone tag. Hej på er allsammans. Idag ska jag göra what's my iPhone tag. Och jag här har min mobil. Så vi kör helt enkelt igång. Så jag bara börjar logga in. Så här ser min iPhone ut då. Jag har en iPhone 5. iPhone 4 menar jag. Jag har väldigt mycket olika grejer som verktyg. Har jag lite så här skolmat, bil, bla bla bla. Och jag vill så här avancerade grejer kan man säga. För att jag har liksom så här massa verktyg. Massa, ja. Failad jäkla video. Hej på er, hoppas ni gillar min bloopers video nummer 1. Det var ett fail. Hej på er allesammans, hoppas ni gillar min bloopers-video. Jag kan säga att jag är ganska nöjd över den. Jag har skämt ut mig för hela Sverige, om man säger så. Vilka som ser på mina videos så skämmer jag ut mig. Men det var väldigt många som gjorde så här bloopers-video. Så då tänkte jag, men varför tar inte jag liksom massa bloopers som jag har spelat in och lägger till en bloopers-video. Bloopers. Och det här är liksom min första, så att ni får hoppas att ni gillar den. Kom ihåg, gilla, kommentera och prenumerera.
Ja, det kan vara mitt motto. Motto. Jag vet inte ens vad det är. Så kom ihåg. Gilla. Så kom ihåg. Gilla, kommentera och prenumerera. Yeah. Alltså jag vet att jag använder väldigt mycket svarta kläder på mig. Så här linnen och sånt. Men det är för att jag älskar svarta linnen. Och jag lovar att jag tvättar dem. Jag tvättar dem nästan varannan dag. Minst. Vänta. 4 eller 3 gånger i veckan. Så att det är inte så ytligt. För liksom jag har liksom så här 3 par svarta linnen. Så att no hate.